bröderna Jonas och Robert av Jocknik som 1967, herregud det är länge sedan nu, startade kosmetikföretaget Oriflame som nu är ett av de 5 största av de 1000 cirka företag i världen som man konkurrerar med. Unga, välutbildade och otåliga insåg bröderna rätt snart att det skulle ta tid att avancera inom ett storbolag. Därför beslöt de att göra något åt saken själva genom att skapa något på egen hand. Ett beslut som idag genererar inkomst och karriärmöjlighet för 8000 anställda i 60 länder och 3,5 miljoner direktsäljare. Tänka sig att hålla reda på dem. Oriflame omsätter 15 miljarder kronor, varav 150 miljoner kronor i Sverige. Här arbetar 600 personer. I 15 år har bröderna också drivit det europeiska hälsovårdsföretaget Medicover som sysselsätter 7500 personer, varav hälften är läkare. Nästa mål är att fortsätta att bygga. Det finns så oändligt mycket kvar. I och med att man numera talar inte om sitt eget lilla land utan man talar om den globala världen. Så är det ju bara enorma marknader. Hela Afrika nu som håller på att vakna. Det finns oändligt mycket kvar att göra i Asien, Latinamerika. Så att för oss finns det finns mer än nog under de år vi har kvar att ta för oss. Nej, och vi är verkligen, som Robert säger, vi verkligen bara skrapar ytan i länder som Kina, Indien, Indonesien, Turkiet, för att inte tala om många länder i Latinamerika. En stor applåd för alla er.